fan, Lotta Engvall är här. Hallå! Det ska snurra. Och Frank Andersson, gör nu ska vi dansa. Kom Frank, kom så dansar vi. Kom så dansar vi. Nu ska vi dansa. Åh, oh, vad roligt. Ska vi brottas, Frank? Vi brottas, vi brottas. Åh, vad starkt du är. Det är så jävla roligt med dig. Du kan så, kom nu Lotta, gå och sätt oss. Jag kan så mycket, tack för att ni var med. Hej Liseberg! Fan vad kul att ha det här. Åh vad roligt att vara här. Kör vi returmatch sen också. Det får vi göra, åh vad roligt. Och Lotta, du är inte här för att du ska sjunga om din nya bok eller något. Nej, tråkigt. Du är här för att du är så jävla bra på fräckisar. Jajamensan. Som kärringen sa när prosten frågade om han fick stoppa kyrkstöten i sakristian. Fan vad roligt det. Men du, kör din bästa nu då. Det var en gubbe som kom in på ett bageri och han ville köpa bullar. Och bakom kassan där står en skitsnygg tjej. Skitsnygg tjej. Fan vad roligt. Bra start. Då vet man att en fräckis på gång. Precis. Och då frågar gubben så här. Jag ska be att få 4 bullar. Bullar. Det är så jävla roligt också. Skitbra. Du får inte avbryta här nu, Frank. Vi tar det igen. Vänta, en viktig fråga bara. Kommer han att köpa bullarna sen? Nu får du vara tyst, Frank, så får jag dra min fräckis där. Jo, i alla fall, gubben säger att han vill ha 4 bullar. Och då säger den skitsnygga tjejen bakom kassan, du kan få 6 för en 10. Ja. Och då säger gubben, då struntar jag i bullarna. Ja, men vänta, Lotta, då köpte han inga bullar. Nej, precis. Ja, men det är ju faktiskt de som har bakat de bullarna. Och sen vill ingen ha dem, va? Då kan jag uppleva att det blir kränkande för bagarna. Ja, men nu för tiden så blir ju alla kränkta, Frank. Var inte jävla PK nu. Ja, vad betyder det där egentligen, PK? Det enda PK jag känner till, det är ju punkras, va? Jag vet inte vad jag tror, Frank? Jag tror att det här PK, jag vet inte riktigt, men jag tror att det står för privatknullare. Det är roligt! Fan vad roligt, Lotta! Nej, precis, skulle det där vara fräckis, eller? Du, här kommer en riktig fräckis. Det var ju nunnan som var hos doktorn då. Så sa hon sen, men doktorn, nu kan jag vara flatlös. Jag är ju oskuld. Och då sa doktorn, nej vad fan, du är inte flatlös. Du är bananflugor. Ha, för jävla roligt.